glad advent till alla er! Ja. Jag heter Anna-Sara. Och jag är Hidra, den nya barn- och ungdomsledaren här i Dagsberg. Perfekt, vad kul! Ja. Och nu står ju vi här utanför Dagsbergs kyrka. Vi har ju upptäckt något spännande här inne. Ja. Någonting litet. Ja, småttingar som har flyttat in i kyrkan. Precis. Ja. Tänkte att ni skulle få hänga med in och kolla vad vi har hittat. Ja, följ efter mig. Ja, gå efter Hidra. Ja. Musbajs, är det inte det? Men du. Det är, säg, visst är det kyrkmössen? Ja, jag misstänker att det är kyrkmössen som är tillbaka. Följ efter mig, ska vi se. Vart är de? Fler ledtrådar är inne i kyrkan. Har du sett dem någonstans? Ja, alltså jag misstänker. Det finns något spår efter dem. Men sa jag, titta här! Va? Titta, kom, titta! Titta! Det är någonting där. Flyttat in här. Har de en egen ingång till kyrkan? De är ju lite skygga. De här kyrkmössen. Och nu när det inte är så mycket folk här i kyrkan. Vi kan ju inte ha riktiga gudstjänst och sådär. Nej. Så när det inte är så mycket folk så har de vågat komma fram. Men... och skapat sitt eget här. Titta, de har ju pinktat och gjort de så fint. De har gjort lite julfint. Ja. Men hur ska vi få se dem då? Ja. Vet ni vad? Jag och Anna-Sara ska följa de här kyrkmössen och vi tänker dela med oss utav det vi ser på Facebook. Ja, Västra Vikbolandets församling. Västra Vikbolandets församling. Där kan ni titta, det blir som en julkalender. Börjar det imorgon? Det börjar imorgon. Första december? Första december fram till den 24. Följ oss på Facebook. Och vet ni vad? Vi kommer försöka dela med oss så mycket som möjligt av det vi ser. Och följa kyrkmössen, vad de gör och vad de har för aktiviteter här i kyrkan. Hoppas att ni vill hänga med oss. Ja! Och så hade du någonting mer att visa på henne. Ja, just det! Vi har en julkalender vi vill dela ut som en liten present till alla barn. Det kommer finnas här i kyrkan. Vid ingången i hallen där. Precis. Det får ni ta, det räcker så länge det räcker. Ja, absolut. Och kyrkan är öppen 9-15 varje vardag. Varje vardag. Ni är så välkomna. Och kanske att ni kan se. Kom in, kom gärna in och kika på mössens ingång in till väggen här i kyrkan. Tur kanske ni får se dem live också. Man vet aldrig. Kom in så ska ni få se. Och vi önskar er en god jul. Det gör vi. Och så följ oss så ses vi. Hej då!